Idag är jag så lycklig, så lycklig, så lycklig. Jag är så jättelycklig, jag sjunger tralala. För allting slutar lyckligt, så lyckligt, så lyckligt. Idag är jag så lycklig, för allting gör mig glad. Vad är det för något? Kameran. Jag ska inte vara med på sånt där. Ska vi utgå idag igen? Ja. Vad roliga grejer vi hittar på, Micke. Ja, men du är så kräsen. Ut och gå, ut och gå, ut och gå, alltså, ut och gå. Jag sa, vi hoppar fallskärm. Nej, jag tycker inte om att hoppa fallskärm. Jag hoppar lite bungyjump. Nej, jag tycker inte om att hoppa bungyjump. Nej, men vi åker en rymdraket. Nej, jag tycker inte om att åka rymdraket. Det är läskigt, men vi har kommit på någonting vi ska göra inom kort. Eller hur? Var? Kanot. Ja, just det. Vi ska paddla kanot. Ja. Vi får se om det blir en hel dag eller om det blir en halv dag. Det var ju roligt. Ja. Och vi ska hoppa till. Ja, jag var lite nervös. Welcome to Jagas vlog. Välkommen till Jagas vlog. Ja, vad har vi gjort idag då, Micke? Vi har gått. Fan, vi måste ha gått långt idag. Mm. Uppskattar du den där biten som? Jag vet inte. Ja. 7 kilometer tror jag. Ja, det var helt okej. Ja, absolut. Det var det. Vi var duktiga då. Vad känner du då med kanoten? Vill du ta den i helgen eller vill du ta den imorgon? I helgen bättre kanske? Ja, det känns så i alla fall. Vad kostar det att ta en dag? 500 va? 400 för en dag, 500 för dygn. Då kunde jag ta ett kort på det. Mm, jag tror det var så. Men stod det? Ja, det är ju precis 400 för en dag. Men vad menas med en dag då? Ja. Alltså vad är en dag? Från det de öppnar till de stänger kanske, jag vet inte. Alltså från 10 till 22 alltså? Okej. Okay. Jag vet faktiskt inte. Men då ska man ju köra på stort ju. Ja. Fast på lördag lär vi vara slut som människor. Ja, det är risk för det. Så då är ju egentligen söndag i så fall. Ja, det är söndag vore bättre. Ja. Det såg värdet ut då. Den här går bara till fredag. Mm, jag kollar på klart. På söndag så blir det alltså kanot och... Nej, men hur blir det med Danne då? Ja, han kan inte åka med dem. Han åker väl hem på söndag antar jag. Eller i och för sig, det beror på när han måste åka hem. Ja. Han kanske inte måste åka hem så tidigt. Söndag ska vara regnfritt i alla fall enligt den här. Ja. Lördag ska det regna. Ja, men då är ju söndag bättre. Ja. Söndag ser som bra då. Vill du höra med? Mm. Men då kommer naturligtvis ni få se det dagen efter, så är det ju alltid. För att den här vloggen... Nu spelar jag in på tisdag, men ni kommer få se den på onsdag. Men torsdagsvloggen med Fia kommer att sändas på torsdag. Oh. Nej, hur blir det? Nej, men nu sa jag fel. Det här är ju tisdag. Vi spelar in det här på tisdag och det kommer ni få se på onsdag. Mm. Och på torsdag så kommer ni få se torsdags... Eller så den vloggen kommer vi spela in på torsdag. Och fredagsvloggen på min födelsedag, den spelar jag in på fredag. Så den kommer på... Det kommer en liten grej på morgonen bara. Och sen så kommer den ordentlig på natten. Och kanske, om jag beror på hur jag aprakar. Är jag riktigt aprak, vilket jag tror att vi skulle... Jag har inte druckit så alkohol på jättelänge, Micke. Nej, jag vet så det kommer bli spännande. Vi kommer göra en massa roliga grejer. Vi ska bada i fontänen här nere. Vi ska ställa upp kameror med alla vinklar. Jag pratar med alla grannar så vi kan få en 360-view av det hela. Nej. Vi skulle näcka, vad skulle vi göra det? Vågar man göra det mitt i Mora? Jag vet inte. Riktigt, det kan inte så bra. Vad skulle kunna hända om de ringer polisen? Ja. Nej. Inte om man springer ner snabbt och sen bara tillbaka. Men det beror på hur mycket folk det är och vilken tid på dygnet jag tänkte. Jo, men vi lär ju ta det på kvällen, på natten. Ja, då är inte fontänen igång. Vad sa du? Det är inte fontänen igång. Jo. Nej. Jo, det var igång igår. Vilken tid då? Ja, igår natt, igår kväll, natt. Det är så jävla olika, jag antar det där beror på det. Ja, jag ska kolla i natt. Jag ska gå upp på natten och kolla. Men det är på fredag. Jag tänkte ju baka chokladbollar på package. Nej, package. Vad är det du inte gör? Mm. Vadå chokladbollar? Vad är det för något? Alltså vanliga... Mm. Vanliga chokladbollar. Mm. Tänkte jag koka. Eller kan vi göra någonting annat när man är package? Ska vara mer avancerat typ. Vi inte avancerat att laga mat. Nej, men vi kan väl göra donuts och få fritera och kanske bränna sönder handen eller någonting. Men lite sport. Ja, det är ju farligt. Vi kan bollar eller mala köttfärs med köttfärskvarn. Det blir ju farligt. Bland är han så ledsen, så ledsen, så ledsen att någon kan vara trumpen och inte må så bra. Prenumerera på Jyrgas, annars äter jag inte mat där.